mossa, mossa på er alla människor, barnen. Idag så kommer vi till kapitlet LII och 50. Va? L var 50 på romerska, va? Och I var 1 och I var 1. Så det blir 52. En stor herrgård heter kapitlet. Gamle herrn och unge herrn. För några år sedan fanns det en socken i Västergötland, en obeskrivligt snäll och söt liten folkskollärarinna. Hon var både duktig att undervisa och styv i att hålla ordning, och barnen tyckte så mycket om henne att de aldrig ville komma till skolan utan att kunna sina läxor. Föräldrarna var också mycket nöjda med henne. Det var bara en enda som inte förstod hur bra hon var, och det var hon själv. Hon tyckte att alla andra var klokare och skickligare än hon och sörjde över att hon inte kunde bli som dem. Då lärarinnan hade varit i tjänst några år föreslog skolrådet att hon skulle gå igenom Näs slöjdseminarium så att hon hädanefter skulle kunna lära barn att arbeta. Inte bara med huvudet utan också med händerna. Det kan ingen tänka sig hur skrämd hon blev när hon fick denna uppmaning. Näs låg inte alls långt borta från hennes skola. Hon hade gått förbi det vackra och ståtliga stället flera gånger. Hon hade hört mycket beröm om slöjdkurserna som hölls på den stora gamla herrgården. Lärare och lärarinnor från hela landet samlades dit för att lära att bruka sina händer. Ja, det kom till och med människor från utlandet. Hon visste på förhand hur förfärligt ängslig hon skulle komma att känna sig bland så mycket utmärkt folk. Hon tyckte att det var mer än hon kunde orka att gå igenom. Men hon ville inte heller säga nej till skolrådet, utan sände in sin ansökan. Hon blev antagen som elev, och en vacker junikväll, dagen innan sommarkurserna skulle börja, packade hon in sina kläder i en liten nattsäck och vandrade till Näs. Och hur många gånger hon än stannade på vägen och hur långt bort hon än önskade sig vara, så kom hon fram till sist. På Näs var det liv och rörelse med alla kursdeltagarna som anlände från olika håll och som nu skulle få sina anvisade bostäder i villor och torp som hörde till den stora egendomen. Alla kände sig en smula bortkomna i den ovana omgivningen, men lärarinnan tyckte som vanligt att ingen bar sig tafatt och besynnerligt åt mer än hon. Hon hade skrämt upp sig själv så att de varken hörde eller såg. Det var också svåra saker som hon hade att gå igenom. Hon blev anvisad ett rum i en vacker villa där hon skulle bo med några unga flickor som hon inte alls kände. Och hon fick äta sin kvällsvard tillsammans med 70 främmande. Och på ena sidan om henne satt en liten herre med gulaktig hy som skulle vara från Japan. Och på den andra sidan en skollärare från Jokkmokk, och det hade varit ett samspråk och en glättighet omkring de långa borden från första stunden. Alla hade talat och gjort bekantskaper. Hon var den enda som ingenting hade vågat säga. Nästa morgon tog arbetet sin början. Här som i en vanlig skola hade dagen begynt med morgonbön och sång. Sedan hade direktören som förestod seminariet talat lite om slöjd och gett några korta förhållningsorder. Och så, utan att hon rätt visste hur det hade gått till, befann hon sig framför en hyvelbänk med ett stycke trä i ena handen och en kniv i den andra. Och en gammal slöjdlärare försökte visa henne hur hon skulle tälja en blompinne. Sånt arbete hade hon aldrig förr prövat på. Hon hade inte handgreppen inne. Och så förvirrad som hon då var kunde hon ingenting fatta. När läraren hade gått ifrån henne la hon ner kniven och trästyckena på hyvelbänken och stod och stirrade rakt framför sig. Runt om i rummet stod hyvelbänkar
Och vid dem alla såg hon människor som med friskt mod tog fatt på arbetet. Ett par av dem som var lite hemma i konsten kom och ville hjälpa henne till rätta. Men hon kunde inte ta emot någon handledning. Hon stod och tänkte på att alla omkring henne la märke till hur galet hon bar sig åt. Och det gjorde henne så olycklig att hon blev alldeles förlamad. Det blev frukost och efter frukosten blev det nytt arbete. Direktören höll en föreläsning. Sedan följde en gymnastikövning och så vidtog åter slöjdundervisningen. Därpå kom middagsrast med middagsätning och kaffedrickning i den stora glada samlingssalen och så på eftermiddagen nytt slöjdande, sångövning och till sist lekar ute i det fria. Lärarinnan var i rörelse hela dagen, gick med de andra men kände sig alltjämt lika förtvivlad. När hon sedan tänkte tillbaks på de första dagarna som hon hade tillbringat på Näs, tycktes det henne att hon hade gått som i en dimma. Allt hade varit dunkelt och omtöcknat och hon hade rakt inte sett eller förstått vad som försiggick omkring henne. Detta hade varit i 2 dagar, men andra dagen på kvällen hade det helt plötsligt kommit att ljusna omkring henne. Då de hade spisat kvällsvart hade en gammal folkskollärare som hade varit på Näs flera gånger förut berättat för ett par nykomlingar hur slöjdseminariet hade uppstått och som hon hade råkat sitta helt nära hade hon inte kunnat undgå att lyssna till hans ord. Han hade talat om att Näs var ett mycket gammalt ställe men någonting annat än en stor vacker herrgård hade det inte varit. Förrän den gamle herrn som nu ägde det hade flyttat dit. Han var en rik man och de första åren sedan han slagit sig ner där hade han ägnat sig åt att försköna slottet och parken och att hjälpa upp de underhavandes bostäder. Men så hade hans hustru dött och som han inte hade några barn kände han sig många gånger ensam på sin stora gård. Han övertalade då en ung systerson som var honom mycket kär att bosätta sig hos honom ute på Näs. I förstone var det meningen att den unga herrn skulle hjälpa till med gårdens skötsel, men när han för den skull gick omkring bland de underhavande och såg hur de levdes i de fattigas kojor hade han kommit på underliga tankar. Han hade lagt märke till att på de flesta ställen sysslade varken kararna eller barnen, ja ofta nog inte en gång kvinnorna, med handarbete under de långa vinterkvällarna. Förr i världen hade folket måst flitigt nyttja sina händer för att tillverka kläder och husgeråd, men numera fanns allt sådant att köpa och därför hade de slutat upp med den sortens arbete. Och nu tyckte sig den unga herrn förstå att i den stugan där hemarbetet hade upphört, där hade hemtrevnaden och välståndet också flyttat bort. Någon gång träffade han på ett hem där far snickrade samman stol och bord och mor vävde och det var lätt att se att där var människorna inte bara väl välbärgade utan också lyckligare än på de andra ställen. Han hade talat vid sin morbror om detta och den gamla hade insett att det skulle vara en stor lycka om människor kunde ägna sig åt handarbete på lediga stunder. Men för att de skulle komma därhän fordrades det helt visst att de fick lära sig att bruka sina händer allt ifrån barndomen. De båda herrarna tyckte att de inte kunde hjälpa saken framåt på bättre sätt än att genom att inrätta en slöjdskola för barn. De ville lära dem att förfärdiga enkla saker av trä, därför att de tyckte att sådant arbete låg närmast till hands för var och en. De var säkra om att den som en gång hade fått sin hand uppövad till att väl sköta kniven, han skulle lätteligen lära sig att föra smedens slägga och skomakarens hammare. Men den som inte hade fått sin hand invand till arbete när han var ung, han skulle kanske aldrig komma underfund med att han i den ägde ett verktyg som var för mer än alla andra.
De hade således börjat undervisa barn i handaslöjd på Näs och de hade snart funnit att detta var så nyttigt och gott för de små att de önskade att alla barn i Sverige skulle få en liknande undervisning. Men hur skulle något sånt bli möjligt? Det växte upp hundratusentals barn i Sverige. Inte kunde man samla ihop alla dessa på Näs och ge dem slöjdundervisning. Det var ju alldeles otänkbart. Då hade den unge herrn kommit med ett nytt förslag. Tänk, om det istället för att ge undervisning åt barn skulle anordna ett slöjdseminarium för deras lärare. Tänk om lärare och lärarinnor från hela landet kom till Näs och lärde sig att slöjda. Och om de sedan gav slöjdundervisning åt alla de barn som de hade i sina skolor. På det sättet skulle kanske alla barn i Sverige få sin hand uppfostrad likväl som sin hjärna. När de väl hade gripits av denna tanke kunde de inte låta den fara utan sökte att sätta den i verket. Det båda herrarna hjälptes troget åt. Den gamle herrn byggde slöjdsalar, samlingshus, gymnastiksal och sörjde för att de som kom till skolan fick mat och bostad. Den unge blev seminariets direktör. Han ordnade undervisningen, övervakade arbetet och höll föreläsningar. Och mer än så, han levde ständigt bland kursdeltagarna, tog reda på hur var och en hade det ställt för sig och blev deras varmaste och trognaste vän. Och ett sådant tillopp av lärjungar som de fick alltifrån första början. Det hölls 4 slöjdkurser varje år och till dem anmälde sig fler lärjungar än det kunde mottagas. Skolan hade snart blivit vakant också i utlandet och lärare och lärarinnor från alla jordens länder kom till Näs för att lära sig hur de skulle sköta handens uppfostran. Det fanns inte något ställe i Sverige som var så känt ute i världen som Näs. Och ingen svensk hade så många vänner över hela jorden som direktören för Näs slöjdseminarium. Lärarinnan hon satt och lyssnade på det här. Och ju mer hon hörde, desto ljusare blev det omkring henne. Hon hade inte förut förstått varför slöjdskolan fanns på Näs, hade inte tänkt på att den hade blivit skapad av 2 män som ville gagna sitt folk, hade rakt inte begripit att de gjorde detta utan lön, att de offrade allt som de kunde offra för att hjälpa medmänniskor att bli lyckligare och bättre. När hon besinnade den stora välviljan och människokärleken som låg bakom allt detta, grep det henne så djupt att hon hade velat gråta. Något sådant hade hon aldrig förr varit med om. Nästa dag så tog hon fatt på arbetet med ett annat sinne. När allt gavs av välvilja, då fick hon ju lov att bättre än hittills ta vara på det. Hon glömde bort att tänka på sig själv och mindes bara slöjden och det stora mål som skulle uppnås genom den. Och från den stunden skötte hon sig förträffligt, för hon hade lätt för allting, bara hon inte misstro till sig själv. Nu, sedan hon hade fått sina ögon befriade från dunklet, märkte hon överallt den stora, underbara välviljan. Nu såg hon hur kärleksfullt det var ordnat för dem som gick igenom seminariet. Kursdeltagarna fick vida mer än bara undervisning i handarbete. Direktören höll föreläsningar om uppfostran för dem. De gymnastiserade, bildade en sångförening och nästan var kväll hade de samkväm med musik och uppläsningar. Och dessutom fanns det böcker, båtar, badhus och piano för deras räkning. Det var meningen att de skulle ha det bra och trivas och vara lyckliga. Hon började förstå vilken oskattbar förmån det var att under sommarens vackra dagar få vistas på en stor svensk herrgård. Slottet där den gamla herrn bodde låg högt på en kulle som var nära nog kringfluten av en slingrande sjö och förbands med land med en vacker stenbro. Hon hade aldrig sett något så skönt som blomgrupperna på
på terrasserna framför slottet, som de gamla ekarna i parken och som vägen längs med stranden där träden lutade ut över vattnet, eller som utsiktspaviljongen på klippan ovanpå sjön. Skolbyggnaderna låg på fasta landet mittemot slottet på gröna skuggiga strandängar. Men det stod henne fritt att ströva omkring i slottsparken när hon hade tid och lust. Hon tyckte att hon aldrig hade vetat hur ljuvlig sommaren var förrän hon hade fått njuta den på ett så vackert ställe. Det var inte så att det skedde någon stor förändring med henne. Hon blev inte modig och självsäker, men hon kände sig lycklig och glad. Hon gick och blev genomvärmd av all välviljan. Hon kunde ju inte känna sig ängslig på ett ställe där alla önskade hennes bästa och alla sökte hjälpa henne. När kursen var slut och kursdeltagarna bröt upp från Näs kände hon sig avundsjuk på alla de som kunde säga ett riktigt tack till den gamle och den unge herrn och som med vackra ord kunde uttrycka vad de kände. Så långt kom hon aldrig hon. Hon vände om hem, tog fatt i skolarbetet som förut och var lika glad åt det som hon brukade vara. Hon bodde inte längre från Näs än hon hade kunnat vandra dit när hon hade en ledig eftermiddag, och hon gjorde det också rätt ofta till en början. Emellertid var det ständigt nya kurser, nya ansikten. Skyggheten kom tillbaka, hon blev en allt sällsyntare gäst vid slöjdskolan. Men den tiden då hon själv hade gått igenom Näs, den stod alltjämt för henne som den bästa hon hade upplevt. En vårdag fick hon höra att den gamla herrn på Näs var död. Då tänkte hon på den ljuvliga sommar som hon hade fått njuta på hans gods, och hon blev bedrövad över att hon aldrig hade tackat honom riktigt. Han hade väl fått tacksägelser tillräckligt ändå från både höga och låga, men hon skulle ha känt sig lyckligare om hon med ett par ord hade kunnat tala om för honom hur mycket han hade gjort för henne. Vid Näs fortgick undervisningen på samma sätt som före den gamla herrns död. Han hade nämligen skänkt hela den sköna gården till skolan, och hans systerson stod kvar vid styret och förvaltade allt sammans. Var gång lärarinnan kom dit fanns det något nytt att se. Numera var det inte bara slöjdkurser som drevs där, utan direktören ville också väcka upp folkets gamla seder och gamla glädjeämnen, och han inrättade därför kurser i sånglekar och många andra slag av lekar. Men det var så likt där på det sättet att människorna gick som förr och genomvärmdes av välvilja och kände hur det ställdes och styrdes för att de skulle vara lyckliga och föra med sig inte bara kunskaper utan också arbetsglädje när de vände tillbaka till de små skolbarnen runt om i landet. Bara några få år efter att gamle herrns död fick lärarinnan höra en söndag vid kyrkan att direktören på Näs skulle vara sjuk. Hon visste att han hade haft anfall åt hjärtat flera gånger på sista tiden, men hon hade inte trott att det var någon fara för livet. Det menade man att det skulle det vara den här gången. Allt sedan hon hade fått höra detta tänkte hon bara på att kanske direktören skulle dö, han som gamle herrn, innan hon hade kommit sig för att tacka honom. Och hon undrade och funderade hur hon skulle bära sig åt för att ännu kunna nå honom med ett tack. På söndags eftermiddagen gick lärarinnan omkring till grannarna och bad att deras barn skulle få följa med henne till Näs. Hon hade hört att direktören var sjuk, och hon trodde att det skulle göra honom en glädje om barnen kom och sjöng ett par sånger för honom. Det var ju redan tämligen långt lidet på dagen, men det var ett så starkt och klart månsken nu om kvällarna att det inte skulle bli svårt att gå. Lärarinnan kände det så som om hon måste vandra till Näs just denna kväll. Hon var rädd för att det skulle vara för sent nästa dag. Sagan om Västergötland, söndag den 9 oktober.
Ja, vildgässen hade lämnat Bohuslän och stod och sov i ett kärr i västra delen av Västergötland. Den lille Nils Holgersson hade krupit upp på en landsvägsbank som löpte tvärs över kärrmarken för att slippa väta. Han höll just på att söka sig en sovplats då han såg en liten skara av människor komma gående på vägen. Det var en ung lärarinna med en 12-13 barn omkring sig. De kom i en tät klunga med lärarinnan i mitten och barnen runt omkring henne. De talade så muntet och förtroligt att pojken fick lust att följa med ett stycke och höra vad de sa till varann. Det kunde han lätt göra, för när han sprang i skuggan vid vägkanten var det nästan omöjligt för någon att se honom. Och där 15 människor tågade fram var det sånt buller av fotsteg att ingen kunde höra hur gruset knastrade under hans små träskor. För att hålla barnen vid gott mod under vandringen hade lärarinnan gått och berättat gamla sägner för det. Hon hade just slutat en när pojken slöt sig till skaran, men barnen bad genast att hon skulle tala om en till. Har ni hört sagan om den gamla jätten från Västergötland som hade flyttat till en ö långt borta i Nordhavet, frågade lärarinnan. Nej, det hade inte barnen, och lärarinnan började. Det hände en gång, en mörk och stormig natt, att ett skepp förliste vid ett litet skär långt borta i Nordhavet. Fartyget slogs i spillror mot strandklipporna. Och av hela besättningen var det bara två karlar som räddat sig upp på land. De stod på skäret dyvåta och stela av köld och man kunde nog förstå att de skulle bli bra glada när de såg en stockeld låga på strandbredden. De skyndade fram mot den elden utan tanke på någon fara. Först då de var helt nära märkte de att vid elden satt en fruktansvärd gammal kämpe. Så stor och grov att de inte kunde tvivla om att det var en man av jättesläkt som de hade råkat på. De stannade och tvekade, men nordanstormen ven över skäret med en förfärlig köld. De skulle snart frysa ihjäl om de inte fick värma sig vid jättens brasa. Och de beslöt att våga sig fram till honom. God kväll, far, sa den äldsta av dem. Vill ni låta två förlista sjömän värma sig vid er eld? Jätten sprack upp ur sina tankar, reste sig halvt och drog svärdet ur skidan. Vad är ni för ena, frågade han, för han var gammal och såg illa och visste inte vad det var för folk som hade talat till honom. Vi är västgötar båda två, om ni vill veta, svarade den äldste av sjömannen. Vårt skepp har förlist i havet här utanför och vi har kommit upp på land förfrusna och halvnakna. Jag brukar inte tåla människor på mitt skär, men om ni är västgötar är det en annan sak, sa jätten och stack in svärdet i skidan. Då kan ni få sitta ner och värma er, för jag är själv från Västergötland och har bott i den stora högen i Skalunda i många år. Sjömännen tog nu plats på ett par stenar. De vågade inte tilltala jätten utan satt tysta och stirrade på honom. Och ju längre de betraktade honom, desto större syntes han för deras ögon och desto mindre och kraftlösare förföll de sig själva. Jag har dåliga ögon numera, förklarade jätten. Jag kan knappt se en skymt av er. Det skulle annars ha roat mig att veta hur en västgöte tar sig ut nu för tiden. Men räck mig åtminstone handen, en av er, så jag får känna att det ännu finns varmt blod i Sverige. Karlarna betraktade ömsevis jättens nävar och sina egna. Ingen av dem hade någon lust att pröva hans handslag. Men de såg att ett järnspett som jätten brukade använda till att röra om i brasan med hade blivit kvarliggande i elden och var glödhett i ena ända. De lyfte upp det med gemensamma krafter och räckte det mot jätten. Han fattade om spettet och kramade det så att järnet flöt mellan fingrarna. Åh ja, jag känner att det finns varmt blod i Sverige nu,
sa han helt förnöjt till de förbluffade sjömännen. Det blev åter stilla och tyst vid brasan en stund. Men se detta, att jätten hade råkat landsmän som hade fört hans tankar tillbaka till Västergötland. Ja, det ena minnet efter det andra dök upp för honom. Jag undrar hur det kan stå till med Skalunda hög nu för tiden, frågade han sjömännen. Ingen av kararna hade någon reda på högen som jätten frågade efter. Den är allt bra nog ihopsjunken, svarade den ena liksom på försök. Han kände på sig att det inte gick an att stå svarslös inför en sån spörjare. Ja, ja, jag kan nog tro det, sa jätten och nickade bekräftande. Det är inte bättre att begära, för den högen bar min hustru och dotter ihop i sina förkläden på en morgonstund. Åter satt han och grubblade och försökte att samla ihop sina minnen. Det var inte så alldeles nyligen han hade varit hemma i Västergötland, och det gick en stund innan han kunde tränga tillräckligt djupt ner i sina hågkomster. Men Kinnekulle och Billinge och de andra småbergen som låg strödda över den stora slätten, de står väl ändå kvar, sa jätten. Det gör det nog, svarade Västgöten, och för att visa jätten att han förstod att denna var en duktig karl tillade han, ni var kanske med om att resa upp ett eller annat av de bergen ni far. Åh nej, inte just det, sa jätten. Men jag kan tala om för dig att du har att tacka min far för att de där bergen står kvar där. När jag var liten pilt fanns det ingen stor slätt i Västergötland, utan där slätten nu breder ut sig låg en bergvidd som sträckte sig från Vättern till Göta älv. Men så försatte sig några älvar att de skulle grusa sönder berget och föra ner det till Vänern. Det var inte något riktigt gråstensberg, utan det bestod mest av kalksten och skiffer, så att älvarna hade lätt att få bukt med det. Jag minns hur de gjorde sina rännor och floddalar allt bredare, och till sist vidgades de ut till slätter. Far och jag gick ibland ut och såg på älvarnas arbete. Och far var inte riktigt nöjd med detta, att de förstörde hela berget. De kunde väl åtminstone lämna oss kvar några viloplatser, sa han. Och därmed tog han av sig sina stenskor och satte ner den ena långt i väster och den andra långt i öster. Sin stenhatt lade han ner på en bergsknöl vid Vänerstranden. Min stenluva slängde han ut längre åt söder och kastade sin stenklubba åt samma håll. Vad annat vi hade med oss, en god hård sten, lade han på skilda ställen. Sen sköljde älvarna bort nästan hela berget. Men de ställena som far hade skyddat med sitt stengods vågade de som inte på, utan de fick stå kvar. När far hade satt sin ena sko blev Halleberg kvar under klacken och Hunneberg under sulan. Under den andra skon bevarades Billingen. Fars hatt hade gett skydd åt Kinnekulle. Under min luva låg Mösseberg och under stenklubban gömde sig Olleberg. Alla de andra småbergen på Västgötaslätten blev också sparade för fars skull. Och nu undrar jag om det finns många karar i Västergötland som har så pass respekt med sig. Ja, det är inte lätt att svara på den saken, sa sjömannen. Men jag får säga att om älvar och jättar hade varit så mäktiga i sina dagar, så tycker jag att jag får liksom ökad aktning för människorna. För nu är det ändå de som har gjort sig till herrar över både slätten och bergen. Jätten grinade till en smula. Det såg just inte ut som om han skulle ha blivit nöjd med svaret. Men han tog snart upp samtalet. Hur står det till med Trollhättan nu för tiden, sa han. Det forsar och dundrar som den alltid har gjort, sa sjömannen. Ni har kanske varit med om att ställa igång de stora vattenfallen. Ni som var med och sparade Västgötabergen. Åh nej, inte just det, sa jätten. Men jag kommer ihåg att när jag var liten pilt brukade jag och bröderna mina begagna den till rutschbana. Vi ställde oss på en stopp
Och så var det och stad utför Gullefallet och Toppefallen och de andra tre fallen. Vi kom i så god fart att vi höll på att rutscha ända ner till havet. Jag undrar om det numera finns någon kar i Västergötland som brukar roa sig på det sättet. Det är inte så lätt att veta, sa sjömannen. Men jag tycker nästan att det är en märkvärdigare bragd att vi människor har kunnat dra fram en kanal ut med fallen. Så att vi inte bara kan fara ut för Trollhättan som ni gjorde i er ungdom. Utan också gå upp för den med skutor och ångbåtar. Det var märkligt att höra detta, sa jätten. Och det föreföll som om han skulle ha blivit lite förargad över svaret. Kan du nu också säga mig hur det stod till med den där trakten borta vid sjön Mjörn som kallades för Svältorna? Ja, det har allt varit oss till en stor bekymmer, sa Västgöten. Kanske att det är ni far som har varit med om att lägga ut dem så där magra och tröstlösa. Åh nej, inte just det, sa jätten. I mina dagar växte det präktig skog på dem. Men det var så att när jag skulle göra bröllop åt en av mina döttrar behövde vi mycket ved att lägga i bakgrunden. Och då tog jag ett långt tåg, slog om det omkring all skogen på Svältorna, drog om kulden med ett enda ryck och var hem den. Jag undrar om det nu för tiden finns någon som skulle rycka om kull så mycket skog på en gång. Det är mer än jag törs svara på, sa Västgöten. Men det vet jag att i min ungdom låg Svältorna nakna och ofruktbara och att folk nu har planterat skog över hela området. Det räknar jag också som en manlig gärning. Nå, men nere i södra Västergötland, där kan väl ingen människa livnära sig, sa gästen. Har ni varit med om att ställa i ordning det landet också, frågade Västgöten. Nej, inte just det, sa jätten. Men jag minns att när vi jättebarn gick vall med våra jordar där nere, byggde vi oss så många stenstugor och gjorde marken så oländig. Genom all den sten som vi kastade på varandra, att jag tycker att det skulle vara svårt att röja upp åkerfält i de trakterna. Ja, det är sant att det inte lönar sig så mycket med jordbruk där nere, sa Västgöten. Men folket där har slagit sig på vävnad och träarbete. Och jag tror att det visar mer duktighet att kunna skaffa sig sin bärgning i en så fattig trakt än att vara med om att fördärva den. Nu vet jag bara en sak till att fråga om, sa jätten. Hur har ni det ställt nere vid kusten där Göta älv faller ut i havet? Har ni haft er hand med i spelet där också, frågade sjömannen. Inte just det, men jag kommer ihåg att vi brukade gå ner till stranden, locka till oss en val och rida på hans rygg genom fjordar och kilar i skärgården. Jag undrar om du vet någon som brukar bära sig åt på samma sätt. Det ska jag låta vara osagt, svarade sjömannen. Men jag vill räkna det som en lika så duktig bragd att vi människor har byggt en stad nere vid Göta älvs mynning. Därifrån det går ut skepp till alla världens hav. Härpå gav jätten inte ett genmäle och sjömannen som själv var hemma i Göteborg började beskriva för honom den rika handelsstaden med dess vida hamn, med dess broar och kanaler och ståtliga gator och berättade att den ägde så många driftiga köpmän och järva sjöfarande att de tog det komma att göra den till sin yttersta stad i Norden. Jätten hade dragit ihop pannan i allt djupare bäck för vart svar han hade fått och det märktes nog att han var bra missnöjd med att människorna hade gjort sig till herrar över naturen. Jag hör att det har blivit mycket nytt i Västergötland, sa han. Och jag skulle gärna vilja vända tillbaks dit och ställa ett och annat till rätta. När sjömännen hörde dessa ord blev de en smula ängsliga. Han trodde inte att jätten skulle komma till Västergötland i någon god avsikt. Men detta tog det förstås inte låtsas om. Ni kan vara viss på far att ni ska få ett hederligt mottagande, sa han. Vi ska låta ringa för er i alla kyrkklockor. Alltså det finns kyrkklockor kvar i Västergötland, sa jätten och lät tvehågsen.
Är de inte sönderringda, de stora skällorna i Husaby och Skara och Varnhem? Nej, de finns allt kvar och de har fått många systrar sedan er tid. Nu finns det inte något ställe i Västergötland där man inte hör kyrkklockor. Då får jag väl allt bli kvar där jag är, sa jätten. För det var för de där klockornas skull som jag flyttade hemifrån. Han försjönk nu i tankar, men snart vände han sig på nytt till sjömännen. Ni kan nu lugnt lägga er att sova vid elden, sa han. Imorgon bitti ska jag ställa det så att ett skepp kommer farande här förbi som tar upp er och för er till hemlandet. Men för den gästvänskap som jag har visat er, begär jag bara den tjänsten av er. Att ni går till den bästa man som finns i Västergötland så snart ni har kommit hem och ger honom den här ringen. Hälsa honom från mig och säg åt honom att om han vill bära den på sitt finger så ska han bli mycket för mer än han är, än nu är. Så snart som sjömännen var hemkomna gick de till den bästa mannen i Västergötland och lämnade honom ringen. Men han var för klok för att genast sätta den på sitt finger. Istället hängde han den på en liten ek som stod på hans gård. Med detsamma började eken växa så fort att alla kunde märka det. Den sköt skott och sände ut kvistar. Stammen tjocknade och barken hårdnade. Träden fick nya blad och fällde dem. Fick blommor och frukter och blev om en liten stund så stort att ingen hade sett en väldigare ek. Men knappt var den fullväxt förrän den med samma hast började vissna. Grenarna föll, stammen blev ihålig och trädet multnade ner så att snart ingenting mer fanns kvar än det var, blev en rotstubbe. Då tog han, som var den bästa mannen i Västergötland, och kastade ringen långt. Denna jättegåvan är sådan att den skulle ge en man stora krafter och göra honom på en kort tid utmärktare än alla andra, sa han. Men den skulle komma honom att förta sig så att det inom kort vore slut med hans duglighet och lycka. Jag vill inte nyttja den och jag hoppas att ingen må hitta den, för den är inte hitsänd i någon god avsikt. Men det tör nog vara möjligt att ringen har blivit hittad. Alltid då en god man anstränger sig över förmågan för att göra nytta kan man vilja undra om han har funnit ringen och om det är den som tvingat honom att arbeta. Man vill ju undra om han har funnit ringen och om det är den som har tvingat honom att arbeta så att han har slitit ut sig i förtid och måste lämna sitt verk ofullbordat. Men det tar nog vara möjligt att ringen har blivit hittad. Alltid då en god man anstränger sig över förmågan för att göra nytta kan man vilja undra om han har funnit ringen. Och om det är den som tvingar honom att arbeta så att han sliter ut sig i förtid och måste lämna sitt verk ofullbordat. Nu är det så många mycket kvar på det här kapitlet. Nästa avsnitt heter sången. Men nu väntar vi tills imorgon och fortsätter med det här kapitlet. Mossa, mossa på er alla människobarnen. Mossa, mossa på er.